Jaha, ja, hej och välkomna till Naturrutan. Vi har nu kommit till Sankt Petersburg heter det visst. Nu kommer en bil och kör över Morgan. Det kan ju vara roligt. Och här ser ni vårat lilla hotell. Park-In heter det. Parkinson startade här. Det har inte några romans, bara 1200. Så det lilla hotellet i Sankt Petersburg. Nu har de skutat in på det stora. Ja. Och här står han också. Lars alltså. Oj, jaha, nu är jag åt andra hållet. Det ligger hemma. Idioter. Hej. Det är någon som är idiot. Det här är på Idioten. Café. Nej, i Café Idioten. Där man pratar om Dostojevskijs bok kommer från. Någon som båtade Dostojevskijs favoritcafé. Men det är det ju inte. Det började någonstans på 90-talet. Här är Vinterpalatset i Sankt Petersburg. Riktigt stort. Lite sommarvilla som Peter byggde på 1700-talet. Fast det var mycket mindre först. Stort torg. Här borta står Lars. Och filmar lite. Ta kort gör nog. Det är jag som filmar. Så jag kommer ihåg det. Mycket guld. Spirer. Där är, jag tror, admiralitetet. Färgen för här är jag igen framför Vinterpalatset i Sankt Petersburg. Rapporterar. Ska vi gå in nu eller ska vi försöka och... Det här är ju en sak man skulle kunna göra imorgon också. Ja, det är det faktiskt. Påläst. Veta lite vad det är. En svävare. Исполнение оркестра барабанной дефиле. Военная...
Gammalt och nytt. Där har vi Aurora. Обратите внимание, фотографирование, видеосъемки в залах музея платные, фотосъемки 50 рублей, видео 100. Убедительная просьба, пожалуйста, оплатить во втором или пятом зале. Ska du hit och Jag vet inte riktigt. Nu på Stray Dog. Trevligt café med trumpetmusik. Lunch på lördag. Jag åt lunch alldeles här i närheten och här sitter Lars bredvid en, vi vet inte vem han är, men alla verkar stanna här och ta kort och sätta sig på stolen där. Peter den lille. Peter den lille och Peter den store. Peter Niklas kanske det är. Ja, det kanske är. Ja. Okej. Här har vi Lars. Vi ska gå på teater så vi dricker lite champagne. Vi köpte den billigaste champagnen i Ryssland och är nu på väg till Palats vad det nu heter. Teater.
gjort sin show som vanligt. Ja. Här kommer han. Rapporterar direkt från... Ja, nu har vi varit på det här var jag tänkte säga, men vi har i alla fall varit på någon jättebra föreställning. Och nu kör vi till väsentligheter. Alltså Russian Vodka Museum. Jag vet inte om det är öppet, men ändå. Var är vi nu då? Ja, nu är vi på Vodkamuseet och vi begriper inte någonting. Det här är nog prinsessan Petra. Ja. Den with the big boobies, som de säger i. Hallå. Det är, vi lär oss här hur man gör vodka. I alla fall kan man nog få provsmaka där ute, tror jag. Bröllop.